träffar vår vän Tor Hansen här i pausen, första pausen på Horse eventet. Hej Tor. Hej. Hur är läget? Läget är bra. Du ser stark ut tycker jag. Ja då, det har jag sett fram emot Horse eventen självklart. Har det hänt någonting hittills? Nej, jag var 30 000 ned och fick tillbaka så jag är lite på plus, men detta är ju så tidigt så det betyder ju ingenting. Hur ser ditt bord ut? Jag har ett bra bord. Nu det är väl tre starka spelare jag har på bordet. Det är ju Patrick Antonius, Daniel Legrano och Max Pescatori. De andra är väl inte så starka tror jag. Vem är det som snackar mest? Daniel. Han har överlägsen på det. Så vi har lite underhållning. Det har vi faktiskt. Har du någon favorit till det här årets horse event? Nej, jag har nog ingen favorit. Det är ju mycket starka spelare i den här eventen. Jag tror väl att det är nästan halva fältet som kan vinna. Det tror jag. Hur ser du på norrmännen i år 2009 under World Series? Det har gått rätt så dåligt för norrmännen. Jag tror vi hade en norsk på ett finalbord, det är allt. Och jag har bobblat ett finalbord. Det är väl det som har varit. Vet du ungefär hur många norrmän som kommer att ställa upp i Maine? Det är inte så många, men mellan 20 och 30 kanske. Det blir väl talet, verkar det som. Har du något tips på någon finalbordsfinalist åtminstone för Maine i år? Nej, jag har inte det, men vi har ju några starka norska spelare, Steffen Kjærstad och Johnny Lodden tycker jag är jävla bra, båda två. Så jag hoppas på en av dem, och mig själv då, jag ska ju med och kämpa. Du är ju vår favorit i alla fall, Tor, det vet du. Ja, tack för det, tack för det. Vad händer ikväll då, efter Horse? Ikväll blir det nog stilla rolig. Om man är kvar i Horsen så blir det att få sig så mycket sömn man kan. Det ryktas som att det är Playboyfest på Palms ikväll nämligen. Ja. Då vet man ju inte. Det är bra. Vi ser fram emot lite kasinotips här senare under veckan med dig Tor också. Så att vi önskar dig lycka till här vidare i Horse. Tack.